Hej, jag kommer nu att visa två övningar från autonom röstteknik skapad av Gunvor Sällström. Det är två helhetsövningar som är bra för det mesta man behöver när man ska tala eller sjunga. Det är både avslappning, det är stöd, artikulation, uttryck. Vi ska börja med stora trollet. Jag kommer förklara de här övningarna efteråt, vad de är bra för i detalj. Stora trollet är kanske 125 år gammalt, vilket är ganska ungt för att vara troll, men han har precis sett sig i spegeln och ser att han ser ut som 350 år. Så att känslan här är uppgivenhet och då säckar stora trollet ihop, lägger tyngden framåt och slappnar av och får en väldigt dålig hållning. Texten är: jag är ett stort och tungt och lufsigt troll. Ett stort och tungt och lufsigt troll. Talar man övningen så låter den så här. Jag är ett stort och tungt och lufsigt troll. Ett stort och tungt och lufsigt troll. Om man sjunger den, då är det bra att börja med den och gå neråt i rösten. Och då låter den så här. Jag är ett stort och tungt och lufsigt troll. Ett stort och tungt och lufsigt troll. Och det stora trollet är bra för, det är att när man hänger framåt så här, så går det inte att andas högt uppe i nyckelbenen, utan andningen kommer ner i ryggslutet. Det blir också när du böjer dig framåt och gungar lite i knäna, får du tag i höftböjarmuskeln som fäster i de andra stödmusklerna. Så du får kroppen med dig när du pratar och sjunger. Du spänner av i axlar och nacke, rösten trillar fram i bihålorna där det finns en massa resonansutrymmen som gör att rösten klingar bättre. Du spänner av i munnen där det också finns resonans och du får fram rösten så att den klingar tydligt och bra. Detta var stora trollet. Vi går till lilla trollet som är på betydligt bättre humör. Solen skiner, man står utanför sin lilla grotta eller var nu ett troll bor. Är på väldigt gott humör, händerna i luften, svikt i knäna, trycker ifrån med fötterna. Och texten är: jag är ett litet, lätt och luftigt troll. När man pratar låter det så här. Jag är ett litet, lätt och luftigt troll, ett litet, lätt och luftigt troll. Och när man sjunger. Jag är ett litet, lätt och luftigt troll, ett litet, lätt och luftigt troll. Och det är bra för, händerna här uppe, det är för att få klangen uppe i de här resonansutrymmena. Pannan, bihålor, munhålor, näshåla, framför läpparna här, eller under läpparna. Och att man håller armarna så här, det är för att man inte ska säcka ihop i överkroppen. För står man och gungar länge i knäna är risken lätt att man får den här hållningen. Och det får man inte om man håller händerna så här. Och svikten är bra för att få tag i stödet. Som är alla muskler här kring bäckenet, kan man säga. Så att de här två övningarna klarar du långt med. Det stora trollet som du sjunger neråt på, hänger framåt. Och det lilla trollet som öppnar upp. Lycka till!